Klart. Ett. Två. Kör. Där är de med i dagens tredje löp. Fyra Anou öppnar fint mittbanan för Ingves och trycker sig till ledningen. Galoppade för ett Ackermann där bakom med rygg på ledan fem Novell Robin ut som först häst i andra spåret. Tre Son of Ove som tredje häst på innerspåret. Där hittar vi nummer två Sweet Flukt. Fjärde invändigt nio Ready After. Diskvalificerad nummer ett Ackermann Jeppe Hjul. Just nu för nummer 12, Steptoe. Andra utvändigt 9, Ready After. Tredje utvändigt 7, What's Going On. Fjärde utvändigt 8, Barthold K. Femte invändigt där hittar vi 6, Zeta de Cathvea. Det ledarskiftade fram i täten. Mikko Au trycker till nummer 4, Noo får ta överledningen med 3, Sanove. Direkt kommer hon nummer 9, Ready After. Och Kristoffer Eriksson. Och övertar ledningen nu med 1400 meter kvar till mål. Då är det 7 What's Going On som är första häst i andra spår för 8 Barthold K. Tredje utvändigt 10 Rocky Bore. Fjärde utvändigt där återfinner vi nummer 11 Old Wild West. Femte utvändigt 13 Give Me A Beat. Första 500 meterna öppnas på en 18,8. Vi öppnar första varvet på en 16,1. Ready After med Son of Movie i ryggen. Första häst i andra spår 7, What's Going On. Barthold K i andra utvändigt. Tredje invändigt 4, Anou. Fjärde invändigt 5, Novell Robin. Femte invändigt 2, Sweet Flukt. På väg framåt då som första häst i tredje spår nummer 10, Rocky Bore. Som tredje häst i andra spår 11, Old Wild West. Fjärde utvändigt 12, Steptoe. 1500 meter passeras på en 15,6. Nio Ready After lägger ner sig bra i grejerna med 550 meter kvar till mål och pinnar på där fram i täten. Har 500 meter kvar till mål. Tre Son of Ove finns rygg på ledan. Tredje invändigt fyra Anou. Tio Rocky Bore försöker. Sju What's Going On försöker. Lite fastlåsta Barthold K. Fjärde invändigt för fem Novell Robin. Ut i tredje spår och nummer åtta Barthold K. Ledare gör nummer 9, Ready After, när vi svänger in på upploppet. Ute i andra spår och nummer 3, Son of Ove. Fram mellan hästar och nummer 4, Anou, som nu provar upp en stretch. Nere bakom med nummer 5, Novell Robin. 9, Ready After och 100 meter kvar till mål och närmar sig nummer 3, Son of Ove, sista biten. 9, Ready After, 3, Son of Ove, 9, Ready After. Diskvalificerad nummer 13, Give Me A Beat. Resultat lopp i resta loppet. Här vann nummer 9 Ready After och Kristoffer Eriksson. Tvåa mål var nummer 3 Son of Ove Mikko Au. Tre mål nummer 5 Novell Robin Thomas Urberg. 9-3-5. 9 Ready After är uppfödd av Scuderia Colibri SAS i Italien. Stall MKAB äger hästen som Björn Lindblom tränar och Kristoffer Eriksson körde till seger. Vi har ju rastas kväll här på Åby
ikväll. Och det här var ju själva Rastaloppet vi fick se nu, V4-ledningen. Här har vi en representant från Rasta som heter... Ulrik Svartborn. Har ni trevligt här på HB ikväll? Vi har jättetrevligt. Kanonkväll. Rasta, berätta kort vad ni håller på med. Vi håller på med restauranger. Framförallt vägrestauranger runt om i Sverige. Så vi har 25 stycken. Det är många. Det är många, ja. Och sen har vi lite andra restauranger. Vi driver Åby travbana bland annat. Och bägge Ullevi i Göteborg. Och sen har vi precis köpt 5 nya restauranger. Oj då. Bland annat Trädgården i Göteborg. Just det, det hörde vi. Nu ska du få dela ut pris till en av Sveriges hetaste kuskar för dagen faktiskt. Kristoffer Eriksson. Som ju vann förra loppet också. Och nu vinner han direkt igen med Ready After. Grattis! Tack så bra. Ready After, berätta lite grann om hästen. Du har ju kört han väldigt mycket och nu satt han ju där. Ja, men han har väl rätt hög kapacitet, men han är inte helt att lita på. Han är speciell i voltstart. Det var bara tur att han klev iväg i trav i den giltiga starten, för han galopperar ju i den ogiltiga. Så att, och sen är det, han kan inte är som bäst när han springer först, eller han ligger på rätt så mycket. Så att han gör med lite krafter där, men det gick vägen idag ändå. Det såg ut som du började dra upp tempot rejält på sista bort. Var det tanken? Nej, nej, jag hade ju gärna sparat min speed. Det var så? Ja. Var det sen över upploppet? Ja, men han hade inte riktigt aktionen med sig runt svängen och över upploppet. Så att, det var nu mer inställningen än min förtjänst. Då. Och det fortsätter att gå jättebra för dig? Ja, det har hållit på fint, så att vi är tacksamma över det. Är du uppe topp 10 i allsvenska kuskligan nu? Vi tror inte, jag har inte tittat faktiskt. Det är närmare 100 segrar. Ja, precis. Så det är kul. Och så har du bästa chansen kvar senare ikväll, hörde vi förut. Ja, men jag tycker det. Jag har sett hästen. Jag har aldrig kört den innan, men jag har sett den och han har gjort fina insatser. Så att det är mer att vi ska komma därifrån ju, så att från spår 5. Det är inte alltid lätt med unghästar, men jag tycker det är en bra häst. Vi pratar om nummer 5, Dust Collector i V53 lopp 7. Precis. Lycka till där och lycka till fortsatt ikväll och stort grattis till en suverän början. Tack. Kristoffer Eriksson i Rastaloppet med Björn Lindbloms Ready After. Jag refererar nummer 9, Ready After. I sold my soul for this. Wash my hands of that for this.